Jaha, jag ska följa blodskiten. Vad viskar du åt, bror? Alltså, inga av de här jävlarna mår bra. Down the drain. Jag ska nog ner där, va? Ja, men hoppa ner då. Du säger att du ska hoppa ner, men hoppa inte ner. Ah, wow! Oh, dude. They were rituals. A conjuring. Vem är som pratar? Okej. Vem var det som pratar? Nej, vad ska jag gömma mig för? Det är ingen bra sign när det finns ställen att gömma sig på. Vad hade han som pratade? Jag såg honom inte. Stänger vi dörren. Hej då. In här. Nej, kommer jag därifrån kanske. Ja, oh, jag råkar ladda. Vem? Åh, nej. Ta det lugnt. Han är där inne. Snackar med mig. I would prefer not for you to talk to me. Okej, jag är tyst. Vänta, jag vill in i det där rummet här inne. Inte det här rummet, men. Ta det lugnt, jag I come in peace. Jag har inte gjort något mot dig. Batterier, det var det jag ville ha. Jag är tyst, jag lovar. Jag har råkat ladda om kameran igen. Ah! Förlåt! Förlåt! Jag springer bort hit och gömmer mig! Fan, jag... Ha! Göm dig! Hej då! Okej. Han kommer gå på honom. Perfekt. Stängde han just in sig själv, jävla idiot. Jag vet inte om han är på mig eller inte, men... Jag springer, ja. Vänta. Jag tror jag kan kolla bakåt medan jag springer. Nu då. Göm dig. Okej. Jag är inte här! Kolla inte den här, snälla! Perfekt! Kan man stänga den här dörren eller något, eller slog han ner hela skiten? Follow the blood. Okej, nu ska jag in där. Men vad fan! Okej. Runt. Bring. Au. Flytta på dig! Ja, men, aha, slår du också mig nu alltså? Jag springer. Hoppa. Och in.
Can't catch me. Kan jag inte kolla bak? Oj då. Jag tror jag kan kolla bak om jag springer på något sätt. Åh, där. Oj, oj, oj. De ser ut som apor. Okej. Ska vi se. Ska jag gå in här? Nej. Här. Oj. Negativ. Jag skulle inte vilja gå tillbaka där, tack. Så jag ska hälsa på aporna. Eller? Nej. Här då. Jag borde nog inte försöka öppna den där. Wow, vad nu då? Oj, oj. Fy fan. Där uppe är aporna, va? Vart? Vem vart? Hoppa igenom, tack. Vad gör han? Vad är det som låter? Oh my god, jag vill inte träffa honom. Det skulle vara väldigt mysigt att inte behöva göra det. En keycard. Jag ser ärligt ingenting igen. Perfekt. Jag behöver batterier. Ja, men titta. Nu har vi exit through the showers. Okej. Okej. Jag såg hans penis. My god, he vanished. Clearly dead. Jag skrämde mig lite. Vänta, nej, bra. Var ska jag? Jag vill inte träffa dem. Vänta, var det en av aporna kanske? Jag vet inte. Hallå? Jag gillar att stänga dörrarna efter mig. Då känns det så här säkert, förstår ni? Ja. Ah. Hej bror, lägg av! Okej, jag borde dra. Nej, vad fan? Låste jag in mig? Snälla du, vad gör du? Ah! Nej, var ska jag då? Vad fan? Var ska jag? Det här är inte okej. Var ska jag? Ja.
Ja, oh, oj. Det här såg han. Lycka till, kom upp här, tjockis. Borde jobba ner eller borde vänta? Hej, Olo. Hej, Olo. Jaha. Well, great. Åh, jag ligger massa, bland massa jävla skit. Did you find the alert? I'll find an alternate path to the showers. Nej, men på riktigt jävla tjockis som blockade min väg. Vänta, är ner i fängelset igen? Åh! Nej, lägg av! Lägg av! Lägg av, sa jag! Åh, herregud! Åh, herregud! Åh, herregud! Nu då, nu då, nu då! Nej, rip! Fan, ont i magen alltså. Okej. Han kommer vara där uppe, så vi gör. Där, så går vi in här. Och gömmer oss. Håll käften. Hello. Jag är inte här. Okej, han går. Oj, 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 oj. Okej, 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 snälla, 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 fan, fan, fan. Käften. Men kom igen. Nej, nu springer vi. Nu springer vi. Fel håll. Okej, han tar en annan väg. Han tar en annan väg. Fort, fort, fort. Ah! Fa-fa! Nu är jag här, nu är jag här, nu är jag här. Okej. Åh, nej. Close, vadå close? Whoops! Var ska jag? Ah, vad vill du då? Jag känner som att han kommer komma snart. Var ska jag? Ah, upp här, upp här, upp här. Perfekt! Tyst. Nej, vad gör... Oh my... Okej, okay, tack, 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 tack. Oj, oj, oj. Du var han pussar, puttar honom mycket. Nu då? Ta den, ta den. Ska jag över här? Nej. Kanske ska hit. Nej. Var ska jag då? Ha. Och nu? Men jag ska ju clearly inte ner här nu. Så. Någonting? Nope. Jag måste över dit, tror jag.
Okej, han kommer putta mig. Snubben bakom mig kommer putta mig. Klarar det? Fint. Finns det batterier här inne, tror du? Nej, varför skulle fångarna ha batterier? Ja, nu kommer den här tjockisen vara här, eller? Eller har han batterier, kanske? Din mamma. Han kommer putta mig. Haha, räckt. Jag ser inget, Ta det lugnt, Jaif. I come in peace. Fint. Jag ska ner där, kändes som, men bara checka lite. Ingen tjockis, tack. Det där ser mindre bra ut än det här. De går nog till samma ställe, så. Jola. Hide. Okej. Ingen tjockis, snälla. 100% han kommer komma, 100%. Ska vi ännu längre ner, va fan. Är det fortfarande några som kollar eller? Jag har 54 tittare, men jag vet inte om... Tell me in chat, you know. Find the way out of the sewers. All right, copy that, Charlie. Skulle vara skitkul om ni kunde säga om ni fortfarande kollar. Aha, okej, inte där. Mår du bra? Ah. Oh, han sprang just förbi. Följer snubben där, antar jag. Objective. Flush the water by turning the two valves. Copy that. Varför måste du alltid vara en snubbe? Ja, en tjockis också. Mycket bättre. Precis vad jag ville. Tycker jag att vi springer hit. Kunde jag gå hit? Kunde jag gå ner här? Jaha, det är vatten där, okej. Okay. Ja, men porr, fan! Flytt, ah! Sluta! Nej! Åh, herregud. Nej, men om men på riktigt! Vad gör den? Göm dig, snälla. Vart? Nej! Nej, jag är inte här. Vad gör du? Fan då, får jag springa. Nej, inte sitt ner.
Så ingen batteri heller i min kamera. Det är bara bättre och bättre. Ja, men så fan. Okej. Spring. Spring, jag måste hitta någonstans att gömma mig. Batteri, tack. Laddar om kameran. Snälla. Okej, jag vet var den andra är. Jag måste bara springa iväg från den snubben. Inte fucking okej! Han kommer ta mig! Can't catch me! Ej! Vad ska du göra åt det? Är det säkert? Jag hoppas. Men jag ska ju in där, va fan. Men på riktigt, fan. Hej, höger. In, gömd, snälla. There's no way. Men kom igen, du. Han, alltså det är, han kommer kolla här. Han kommer ju kolla, men varför? Kan det gå nu, tack? Tack. Så väntar jag lite. Okej. Kusten är klar. Flushed. Nu ska vi tillbaka till den där tunneln. Ah! Oh my god! Jag får en hjärtattack. Okej. Hejdå! Det är när han hoppar ner i hela hålet bara. Så hör du. Okej. Mår du bra eller? Vad fan, han har ögonen öppna. Okej, fortsätt. Någon batteri? Nej. Jag lovar att tjocksen har tagit sig ner i på något sätt. Varför klättrar vi upp? Ja, hej. Hej på dig med. Find a way out of the sewers.
Det här låter ju inte bara lite heller. Hej! Vad var det för ljus? Vad var det för ljud ens? Hej! Men nej, vi är inte lika. Du är sjuk i huvudet och jag mår bra och försöker överleva. Borde jag gå ner eller borde jag stanna uppe? Jag vet inte. Hallå? Jag vet inte om jag skulle ner eller inte, men alltså... Väldigt nödvändigt. Jaha. Vad är det för ljud? Blodvatten. Jag ser ingenting. Ja, där dog min kamera typ. Ja, där är den död. Nej, nu ser jag ärligt ingenting. Kan jag inte bara få ett batteri? Perfa! Visst, vad händer här borta då? Nej! Nej!